Idag är fredag den 25 juli år 2014. Vi befinner oss, eller jag befinner mig i centrala Nisch. Här har vi en trafikkorsning. Och vad är Glavny? Där. Ja, just det. Milica är med mig här. Batitsas dotter. Min kusins dotter alltså. Och det här är en park här. Vi har varit inne i ett apotek här. Så ska vara på dygnet runt 24 timmar. Jag skulle köpa någon medicin här. Och strinna. Men det fanns inte. Det här är mitt på dagen klockan 11. Här har vi... Народно позориште. Шта то значи? Да, окуплено се народ. А. Här är en staty av en farbror som levde mellan 1855 och 1905. Fortsättning följer, klart slut.